Då får jag göra i C då en teckentabell och undersök derivatans tecken till vänster om och höger om derivatans nollställe. Så då gör jag en sån här värdetabell. Jag hade ett nollställe här då. Så då ska jag skriva det här. Så det var ln 3. Då hade jag f prim av x lika med 0. Så sen ska jag undersöka en punkt då till vänster och till höger om ln 3. Och då kan jag ju undersöka x-värdet 0 här då. X skriver jag här uppe. Så om vi undersöker derivatans tecken när jag stoppar in en nolla. Då får jag då 3 minus e upphöjt till 0. E upphöjt till 0 är 1. Så det blir 3 subtraherat med 1 som är 2. Så det är ett plustecken där. Och så undersöker vi ett x-värde som ligger till höger om ln 3. Och det kan vi ta som, ja, vad ska vi ta? 10. Sådär. Då får jag då 3 subtraherat med e upphöjt till 10. Och utan att räkna det här så vet jag det att e upphöjt till 10, ja, det är mer än 3 i alla fall. Så 3 minus ett tal som är mindre än 3, det gör att det här blir mindre än 0. Så där så får jag ett minustecken. Så då vet jag det, så funktionen är växande där och sedan avtagande där då. Sen så har vi f av x sådär. Och vi skulle ju kunna ta och räkna ut värdet här också om vi vill. F av ln 3 blir då lika med 3 ln 3. Sedan har vi då minus e upphöjt till ln 3. E upphöjt till ln 3. Och det där är detsamma som det där är lika med 3. Så jag får då f av ln 3 är lika med 3 ln 3 minus 3. Så där är det alltså 3 ln 3 minus 3. Och det här är ju då en maximipunkt. Sådär. Så egentligen så har jag ju då redan förklarat D-uppgiften. Så jag skriver här också svar. Funktionen har en maximipunkt i koordinaten ln 3, 3 ln 3 minus 3. Sådär. Och då har jag svarat i exakt form. Jag har inte svarat något approximativt värde där. Vill man svara ett närmevärde då får man slå vad ln 3 är och man får slå vad det där är. Men eftersom att i B så stod att jag skulle lösa den exakt så har jag fortsatt att lösa hela uppgiften här då exakt. Så vi ska kontrollera grafiskt det här med min miniräknare om jag har en maximipunkt där vid ln 3.